välkomna till Start Go Edu! Idag talar jag om rymden och om kärna, så lyssna noga. Jag har alltid varit jätteintresserad av kärnan och rymden. Visste du att på planeten Venus är ett dygn längre än ett år? Vad menar du? Hur kan ett dygn vara längre än ett år? Nå, för Venus tar det 224,7 jordens dygn att snurra ett varv kring solen. Det tar 243 jordrygn för Venus att snurra ett varv kring sin egen axel. Hur tror du det är i rymden? Varför gör vi inte en fantasirymdresa? Men att vi fantiserar att vi är i rymden och bygger en egen rymd hit? Jo, någonting i den stilen. Och alla ni som ser på den här filmen får det också som uppgift. Simulera en rymdresa på det sättet ni vill. Ni kan till exempel bygga en rymdraket från en paplåda, sätta er i den och resa till rymden. Fundera vilka känslor och tankar astronauten har. Eller ska du bygga en miniatyr av solsystemet där du räknat ut planeternas och solens storlekar och avstånd i förhållande till varandra. Du kan också ladda en plansch där universum presenteras enbart som siffror. Planeternas antal, meteoriter, storlekar, avstånd, vad som helst ni kommer på. Eller en berättelse eller ett skådespel som ni framför tillsammans med era kompisar. Eller en musikal! Jag älskar musikaler! Jorden är en blå planet som heter Tellus och Mars är en röd granne och det är Venus också. Okej, vad sägs om att öva lite senare? Hur ska vi förverkliga vår egen rymdresa? Vi skriver ett skådespel om rymdexplosionen Big Bang! Och jag kunde vara en astronaut som undersöker vad som händer. Vi bygger en rymdraket åt astronauten. Låter jättebra! 2, 1, 0.